Ända sedan sen tonår så hade jag börjat söka efter något svar på varför är jag som jag är? Jag är ju annorlunda. Jag började läsa böcker, var på personlig utvecklingskurs, gick i terapi en del. Men jag tyckte ändå inte riktigt att jag kom fram till någonting. Min brorsa snackade om det här innan. Liksom, åh, vi måste kolla hur jag gör. Och jag tyckte att det var snackar om liksom. Sen så åkte jag på sån här depressioner, eller vad man ska kalla det. Och gick och pratade hos någon. Och efter 5 gånger så sa hon det, du kanske ska gå till din läkare och be att få göra en utredning för ADHD. Så att då ringde jag till min husläkare och så sa jag kräver att få remiss till bedömning. Och det var inga problem. Husläkaren bara skrattade och sa ja. Det var så här roligt, psykologen sa direkt, hon bara, ja, det här testet tar ungefär 7 timmar, men jag såg ju direkt att du var ett solklart fall. Så att, ja. På ett sätt var det ganska skönt, för att det förklarar lite grann alla impulsiva grejer och alltså många så här dumma grejer man har gjort genom åren och så. Man skulle nog kunna förklara det med den där jobbiga killen i klassen som alla har någon sån i sin klass som är den där stökiga, jobbiga liksom som inte mår bra. Det var jag. På mellanstadiet hade vi streck. Man fick streck. Och sen så om man hade 4 eller 5 streck så fick vi kvarsittning. Så stod det ju Karin då längst upp. Så då hade jag en massa streck. Det var ju typ jag och killarna. Och sen så var det som att vi bråkade skitmycket hela klassen en dag i skolan. Så sa min lärare bara, nej, nästa person som säger någonting får kvarsittning. Och typ kollade jag på så här. Fia som satt bredvid mig. Och så slog jag till den asort så att hon skulle... Så skrek hon ju aj. Jag bara, hon sa aj. Och hon var så här duktig tjej som aldrig skulle få kvarsittning. Nej, jag fick ju det ändå såklart. När jag var liten så var jag inte så bra i skolan. Jag var väldigt orolig. Kunde inte sitta still. Jag hade dålig med relationer. Ingen förstod mig. Jag mådde inte så bra eftersom alla tyckte jag var jobbig. Tänk om det är så att... Jag är annorlunda och alla runt om mig vet om det. Och det är därför jag är ensam på rasterna. Men det är ingen som vill säga det till mig för att barnen i skolan är uppfostrade och de vuxna vill vara snälla mot mig. Och sen så kommer jag ihåg att jag hade en granne som var, vars barn var utvecklingsstört och jag liksom drog paralleller till det barnets situation då i livet. Och att jag kanske inte ägde förmågan att förstå att jag faktiskt var i en likadan situation. Jag trodde ju på riktigt till jag var 11 år att jag var utvecklingsstörd. Tills jag frågade min pappa och han bara, nej gud. Och gud, absolut inte. Du får inte gå runt och tro det. Och det var så här, för att det gick en utvecklingsstörd tjej i en vanlig klass på min skola. Så jag tänkte, jag bara, om hon kan gå här så kan jag det. Och gud, jag var så... Det var liksom en oerhört jobbig känsla för mig att vara så medveten om att jag felade hela tiden, att jag tog den där platsen som jag inte fick ta. Men jag visste att jag måste skärpa mig nu, men jag kunde inte göra det. På söndagkväll så var det som att jag låg ner i sängen innan jag skulle sova och bara, okej, imorgon är det måndag, ny vecka, nu måste jag bli en ny person, jag ska vara tyst. Men sen så det gick ju inte att vara tyst. När jag jobbar som programledare i tv så tror jag att det bästa med min ADHD är att jag är så impulsiv. Det har ju liksom alltid varit min grej. Jag tror framförallt att det handlar om så här, att jag inte har någon impulskontroll. Vilket bara är bra. Jag ställer roliga frågor. Mitt associationsflöde är så himla annorlunda än så här normalstörda folk. Min hjärna är så jävla snabb alltså. Den är så... Ding! Jag är väldigt lätt för att... Alltså jag är väldigt lätt för att tänka i bilder. Så jag är väldigt lätt för att bygga visioner. Och det är ju en del av att driva ett företag framåt. Det är att ha en tydlig vision av vart ska vi. Jag är också rätt lätt för att se helheter och se mönster i helheten. Så jag kan se hur olika delar krokar i varandra för att skapa ett system eller vad det nu är. Jag blir aldrig enkelspårig. Det finns ett par konkreta exempel. Jag har kört fast i en kampanj som jag gjorde. Ingen på mitt jobb var engagerad. Alla hade liksom så tappat sugen helt och hållet. Och så får jag en känsla av vad vi ska göra när jag sitter ensam. Jag känner att ingen är på liksom, för alla är trötta.
Så då ringer jag min kund och säger, du, jag har någonting på G. Jag vet inte riktigt vad det är i mitt huvud, men jag har en känsla av någonting. Det här kommer bli en häftig film. Så jag sätter min taxi, åker ut till kunden, och i taxin så formulerar jag min idé som jag börjar känna mer. Hoppar ut taxin, springer upp till min snälla uppdragsgivare som tar emot mig med öppna armar, som hade tänkt för övrigt stänga ute mig i uppdraget för att vi var så dåliga innan. Jag berättar den precis som jag pratar nu. Lite fel, lite rätt sådär liksom. Och hon är ju så vänligt sinnad och tycker om mig uppenbarligen, så att hon lyssnar och säger, fan, det här är ju helt rätt. Det här är ju grejen. Varför har du inte sagt det tidigare? Nej, det kom nu. Och det var ju ingen annan som gjorde det. Det var ingen av mina kollegor som hängde på. De orkade inte ens sätta sig i taxin. De orkade inte ens lyssna på mig liksom. Och det var ju, det blev ju världens mest, det är ingen som bryr sig om det, men det blev en film som alla, som jag fick pris för i hela världen liksom. Och det var, byggde på den, en start, en kick för någonting som jag vägrade släppa i den stunden. Den energi som jag har gör ju så att vi, det är väldigt stressig miljö som vi jobbar. Och det händer ju saker och vi ser väldigt mycket. Så att det är ändå ganska skönt att ha någon som inte är som alla andra. Och kanske skämtar. Så att man har roligt på jobbet när det är så himla tragiska grejer som vi jobbar med. Jag är väldigt blyg, men folk tror inte det för att jag ändå är väldigt social. Och det har nog mycket med ADHD att göra. Att det bara kommer. Jag bara, nej, nu vågar jag inte det här, men sen så bara är där i alla fall. Och den här energin är ju väldigt positiv när man står inför folk och ska försöka få igång människor. Att bara dela med sig av den och se att folk snappar upp och tar del av energin och bara får en trevlig kväll. Tjurskalligheten att gå in för en grej och göra det verkligen och bara ner i huvudet och köra oavsett, den förmågan är ju jättebra att ha. En av mina bästa sidor med, som har att göra med ADD:n, det är ju, jag blir inte uppstressad. Jag tar det lugnt och inväntar order och sen så gör jag det jag blir tillsagd. Min puls går väldigt sällan upp på grund av att jag tar inte till mig folks stressnivåer. Jag blir inte stressad bara för att människorna runt om mig är stressade. Så det tror jag att jag kan nog ha en ganska lugnande effekt på mina kollegor i en sån situation. Ja, men att jag sitter vid frukostbordet och hon påminner mig om att vi måste byta däck på bilen. Och då börjar jag tänka på att min klasskamrat har köpt en ny bil och att den är röd och att det var samma färg som jag målade min mormors bil med. Och så börjar jag tänka på min mormor och sen så är jag helt, någon helt annanstans i tankarna, bara svävar iväg liksom. Och medan så sitter hon och försöker planera dagen och hur vi ska hinna med att byta däck på bilen liksom. Och så kan du sitta och hålla på med en grej, så ringer telefon någon hyresgäst som ber att du ska göra någonting, ska du ta tag i det, sen kanske någon ny ringer och så ska du ta tag i det och samtidigt, och vad fan var jag med det här, och till slut blir det där kaoset och då har jag ingen aning var jag ska börja. Ska jag göra det? Ska jag göra det? Ska jag göra det? Så jag vet inte vad. Det är bara slå blackout där uppe. Jag är så ilsk när jag har en tvättstuga. Vidrigt. Vidrigt. Det känns nästan som tvätten hoppar på mig. Den knyter sig fast runt armarna på mig. Och tvättmaskinen säger, gör inte som jag vill. Och det är svårt att ställa in dem. Och sen blir jag ofokuserad och börjar gå upp. Det brinner i skan och sen ska allt det där, det där berget man lyckas tvätta ska sen vikas och läggas in. Och jag vet så här, manualer, alltså ja, men kanske en sån, vad heter en sån här liten bok som man får, en manual, alltså det händer inte. Jag har aldrig läst en sån i hela mitt liv. Jag har precis fått en ny tv och då ska vi koppla in den. Alltså det kommer inte hända att jag kopplar in den. Det kommer min flickvän få göra, eller någon kompis. När jag får hem, det vill säga när jag köper IKEA-möbler eller jag köper, du vet, så ska sätta ihop saker eller får en ny telefon eller någonting, jag testar mig fram. Jag har jättesvårt för att sitta och bara läsa och sen göra det. Samma sak, vet, så här, vissa hemsidor eller vissa så här, texter som jag läser, om inte de har så här bra typsnitt eller är så här bra, ska jag säga, om inte den grafiska formen är, om den är för jobbig, då blir det svart och då skiter jag i det hellre än att bara
då får jag lite panik liksom. Om alla börjar fundera kring vad är det som jag har svårt för och sen formulera det och börja ställa krav, då kommer vi få ett samhälle där vi inte behöver känna oss utanför. Inte utgå från att det är en själv det är fel på, utan om man faktiskt funderar, det här, vad är det som är svårt? Men det här är jättesvårt för mig. Varenda gång jag kommer ner i tunnelbanan så vet jag inte om jag ska gå höger eller vänster. Ja, men tänk om det inte är mitt fel. Tänk om det är för att det saknas skyltar. Om man börjar tänka så och sen ställa krav. Jag har ringt Alfakassan och talat om att deras blanketter fungerar inte. Jag har också talat om det i kundtjänst. Och en tjej svarade, ja men om du har någon rädsla för att fylla i blanketter, då är inte det vårt problem. Då ringde jag hennes chef. Så tycker jag man ska agera. Utgå inte från att det är dig det är fel på. Jag är akademiker, jag kan ta fram mina examen och titta på dem och säga, men titta här, Master of Science. Nej, jag kan inte fylla i en blankett. Det är skittöntigt. Om hon sitter och tycker att det är det coolaste man kan göra i hela världen att fylla i en blankett. Det är liksom, det är inte det. Man pratar om att, ja men det är ett dolt handikapp. Men det är ju bara det för att vi inte pratar om det. Vi alla individer har olika saker inom oss som spretar åt olika, och det är därför vi har egenskaper. Vi har ett gäng egenskaper. Ibland är min egenskap som rastlös väldigt positiv och ibland är den relativt negativ. Och så är det för alla individer. Vi har de här egenskaperna i oss och så är de på olika nivåer helt enkelt. Det är inte en sjukdom på något sätt. Det är inget skamligt. Det är bara att min hjärna är kopplad lite annorlunda. Uppenbarligen så är vi väldigt många som har den kopplingen. ADHD kan vara en jättestor del av det och det kan också vara en jätteliten. För mig är den ändå ganska stor, men min egna personlighet är ju större. Varför ADHD finns kvar är väl för att det är en väldigt duglig och bra avvikelse, eller för att jag tror att i då bondesamhället, någon som var envis som en röd gris behövde få åken plöjd, den blev plöjd. Det var någon som var drivande. Stenåldern, då var det väl den rackaren som var dumdristig, alltså stoppa i sig de där lustiga bären och visa sig att ja, man överlevde. Det var ju bra, då kan vi andra också käka bär. Alltså det behövs hela tiden. Det jobbiga med de här medicinerna är ju att de är ju antingen centralstimulerande eller de gör ju saker med hjärnan. Det gör de. Och det kan vara jobbigt. Den medicinen jag hade först, som jag prövade ungefär ett år. Jag hade ingen aptit på dagen när jag tog den. Så jag kunde knappt äta lunch och det var ju jättejobbigt för då blev jag var ju jättetrött på eftermiddagen. Så att sen bytte jag medicin till en mer korttidsverkande som bara sitter några timmar, då kan jag styra det mer. Då kan jag äta frukost, ta min medicin och så hinner den gå ut lagom till lunch så att jag blir hungrig igen. Så äter jag lunch och sen kan jag ta den igen. Och sen har jag märkt också nu att jag behöver inte ta den varje dag heller. Utan jag tar den när jag känner att nu har jag behov för den. Nu känner jag mig extra ofokuserad eller nu är det extra rörigt, nu behöver jag lite hjälp. För det mesta så kör jag medicin varje dag som att jag måste fokusera och kunna koncentrera mig. Det händer faktiskt att jag avstår från medicinen just för att släppa löst det där crazy-tänkandet liksom. När man tar medicinen så är det som att man omsluten av en liten bubbla för att kunna koncentrera och sånt där. För att få ut min maximala kreativitet och tänkande så när det behövs så avstår jag från medicinen. Alltså jag använder ju ingen medicin. Jag vet inte, jag tog det beslutet. Men jag var lite rädd för att bli personlighetsförändrad. Även om jag har många jämnåriga kompisar som går på den sortens medicin. Som tycker att det är jättebra. Men för mig, jag vet inte, jag vill inte göra det. Utan jag testade istället att sluta äta kolhydrater. Vilket funkade skitbra för mig. Be om hjälp, se till att få hjälp. Många verkar ju tycka det är pinsamt, man kan inte be om hjälp, att det är ensam är stark och sådär. Men det är ju en helt sjuk inställning tycker jag. Alltså det är ju klart som fan du ska be om hjälp. Se till att få hjälp, det är samhällets skyldighet att hjälpa dig. Att röra på sig, att träna,
hjälper väldigt, väldigt mycket. Om man har varit och tränat ordentligt, liksom, riktigt hårt, sprungit långt eller vad det nu kan vara, om man är jättetrött och svettig och sådär, men så känner man att plötsligt så lugnar det ner sig i huvudet. Och så kan man vara lite mer fokuserad och koppla av. Och det är jätteskönt. Sen har jag boendestöd. Det underlättar ju vardagen, för det är inte alltid jag... Jag kan bli ganska insnöad och inte se saker. Så här, nu stod det faktiskt en helt litet berg med stenar eller konservburkar som ska iväg. Och sen kliver jag över dem där, och det kan jag göra en månad tills... Då är det väldigt bra att någon kommer och säger, men varför ska de vara där? Det kanske de ska, för jag tycker om det. Men oftast är det inte så. Köket, vilka lådor ska vad? Det enda jag har, det vet jag så väl att... längst ner har jag sett att alla lägger sina plastpåsar. Det är den stora lådan i köket. Resten av lådorna, vad gör jag med dem då? Att bara någon förklarar. Ja, men ja, bestick brukar man ha över. Sen är det en gråzon däremellan. När vi spelade in Kakan och Julia och alltså de här musikvideosarna, så var det som att jag kunde liksom inte texten. Då fick så här, min så här producent, och fick han stå och hålla texten så här för mig så jag kunde kolla. Min regissör blev skitsur på mig. Jag bara, men Kaka, för helvete. Och jag bara, ja, men jag har ADHD. Han bara, ja, du har ADHD. Jag bara, nej, alltså jag har ADHD. Och så här funkar det för mig. Det funkar inte. Det är som teflon. Orden bara försvinner bort. Det hjälper jättemycket att kunna, att veta om det. Och att kunna prata om det. Och att kunna ställa krav på andra. Inte bara vara så himla hård mot sig själv. Utan att man säger att, ja, men du kan inte tala om för mig 5 minuter innan vi ska gå att du har ändrat dina planer. Du måste förbereda mig minst en timme innan. Och det är på andras ansvar också. Det är inte bara jag. Jag ska inte behöva anpassa mig efter allt och alla. Och då får inte du bli arg. Det är ditt ansvar också som min vän. Eller som min pojkvän. Och jag behöver hjälp med vissa saker. Och då kan jag har lärt mig att jag kan be om det. Så nu talar jag om för det att från och med nu så får du hjälpa mig att packa min väska. Du får påminna mig om saker en timme innan. Du får hjälpa mig att betala mina räkningar. Och då får du en snäll flickvän som kompensation. För att egentligen all den här ilskan utåt, det har ju varit för att jag har varit arg på mig själv. För att jag inte klarar av. Men jag kan tänka mig att det är många som tror att det bara är så att jag skyller ifrån. Men jag säger att men det här är en del av min ADHD. Folk bara, men är det verkligen det? Skit i det för fan. Eller säga det en gång till och bara, men så här är det, vare sig du är villig att så här, sätta dig in i det eller förstå det, så funkar jag så här. Alltså folk tror ju att kanske ADHD är att så här, vi är dåliga på att koncentrera oss. Men det är ju 1000 andra saker liksom som spelar in. Jag tycker att det är jätteviktigt att man tillåter sig själv. Och vara arg. Om man känner för att skrika så får man skrika. Och det spelar ingen roll om man är 2 år eller 31. För det är farligt att trycka in det. Så kan man ju försöka kasta. Om man ska kasta kan man kasta mjuka saker. Men när man blir riktigt arg då så. Då gillar jag framförallt så. Kastar jag mina ljusstakar. Och då gäller det ju att. Man har ett lager. Jag köper upp ett lager. På Myrorna. Helst glas. Helst glas och såna här smala kan man liksom hårt så, men det tycker jag. Men jag började med en som jag inte tyckte så mycket om, och det var väl då jag kände liksom den här effekten. Jag har provat det här liksom, jag ska säga det också, jag har provat det här med mindfulness. Nu funkade det liksom inte, och istället var det liksom som att det byggdes upp. Och tar man en ljusstake liksom och drämmer den, det är som att då, jag tycker då hittar man liksom det här lugnet som det snabbt sett. Jag gör ofta det, och jag tror att det är många med ADHD eller ADD som gör det också. Att man försöker hålla allting i huvudet. Men det är så skönt att bara få ner dem på ett papper, eller jag använder min telefon till exempel. Det är ett jättebra sätt. Då kan man ju lägga in det, och så kan man sätta in så att jag får en påminnelse, den plingar till. Ja, men kom ihåg nu att betala den där räkningen. Ja, just det. Skriva listor. Skittråkigt, men det måste man göra. Lite små... Kom ihåg lappar kanske. På ena sidan det är kalender, andra sidan det skriver jag bara att göra, och så skriver jag ner vad jag ska göra. Skriva lappar, klassiska, skriva en jävla massa lappar. Nu har jag införskaffat också en sån här whiteboard där jag skriver ner grejer jag måste göra, så har jag den synligt. Kanske till och med ibland skriva listor
på morgonen? Om man ska borsta tänderna först eller klä på sig? Varje morgon när jag vaknar så, vad vill jag göra idag? Okej, och så sätter jag mig ner och sen så benar jag ut vad jag vill göra. Men jag måste ha en lapp där allting står. För annars så springer jag runt och spenderar dubbelt så mycket tid och får hälften av det gjort. Alltså ADHD är ju egentligen, det är ju naturkraft. Om man bara lär sig använda den rätt så är det en ren naturkraft. Nej, men det kommer hända massa häftiga saker. Man kommer ju springa igång på grejer som ingen annan orkar springa igång på. Man kommer säga ja till grejer som man egentligen borde säga nej till. Alltså, man springer på saker, va? Ibland är det ju skitkul. Min förra sambo sa, ja, nu kommer det här med en ny båt. Ja, vad kul, nu ska vi på båtsemester. Du har aldrig sagt för. Nej, fan, jag känner för. Det är väl båt ska vi väl ha, liksom. Det kan ju vara väldigt kul, men också är lite påfrestande kanske att leva med en sån person och vara som själv. Framförallt när man köpt en båt utan båtplats. Men det löser sig, allting löser sig. Det är det som är det fina, man försätter sig i situationer man måste lösa. Så man blir ju rätt kreativ av den anledningen. Alltså om man rör på sig så händer någonting. Självklart så är det mycket som, eller vissa saker som är jobbiga, men om inte jag hade haft min ADHD hade jag aldrig varit där jag är idag. Och jag hade aldrig klarat av så mycket som jag har gjort. Så det är superbra. Jag tycker det är roligare. Det verkar roligare att ha ADHD än att inte ha i många fall. Tycker andra verkar så tråkigt. Jag gillar ADHD, alltså. Den är bra, den är fräck. Det bästa för mig med ADHD, det är också... Det blir nästan lite paradoxalt, men det är också att känna att jag är lite annorlunda. Jag har faktiskt ADHD. Det betyder att jag har en jävla fart i huvudet. Jag kan spruta ur mig idéer och fantasier på löpande band och de är ofta jäkligt bra dessutom. Och det är inte så många som kan. Så det är det bästa med ADHD. Det är att ha ADHD. Thank you.